Ja, men tjena, nu var det ju länge sedan. 27 september idag. Och idag är det dags för en H&M shopping som jag skrev lite här och var på sociala medier att jag lovade att ni skulle få en sån video. Så jag ska ta cykeln. Lyfta bort en jävla massa spindelväv för att jag hatar spindlar. Det finns ingen värre än det. Fan, det är så äckliga, tjocka spindlar till och från på min cykel, så gud vet allt vad äckligt är när man får väven på sig spindlarna och skit. Men när jag lyftat bort det här så blir jag cykla ner till H&M och shoppa. Så ni får hänga på cykelturen. Så vad de håller på och bygger om här. Ja, jag vet inte vad de håller på med, men någonting. Strax framme. Jag vill strax gå in och shoppa. Jag hoppas att jag hittar någonting där då. De ska ju stänga den här 10 oktober, så jag får se om jag hittar något. Bland H&M Home ska jag kolla runt lite. Shoppingvägen är lika bra att ha. Jag som älskar guld. Självklart tar man med sig en sån här också. Får se vad mer jag hittar. Måste ju ha en sån här jag gillar. Glas med guldkant. Vad kostar den? 50 spänn. Jag tar två såna. Jag var verkligen tvungen att kolla på hemsidan först. Eller på appen via den. Ifall de hade de här. Och då vet jag att de hade det. Allt med guld. Eller glas med guld. Det är snyggt. Ja, shit, nu hittade man ju en del, så jag fick med en liten påse. Ser inte mycket ut, men det kommer en liten hål på det så småningom. Nu ska jag ta och cykla och köpa lite dricka och kaffe till sambon. Och sen blir det direkt hem. Så där, nu har jag nyss kommit hem. H&M-kassa där. Så får det bli hål. Håll videon någon annan, antingen imorgon eller övermorgon. Så jag fortsätter den här videon imorgon eller övermorgon då. Hej så länge. Hej och välkomna tillbaka. Jag har då inte kört någonting på ett tag nu eller vad man säger. För att jag skulle ha gjort en haul direkt efter jag hade varit till H&M. Men det blev inte så. Det blev lite veckors uppehåll för att jag hade haft dagar som inte haft orkat när jag väl skulle göra det. Och sen kom det annat emellan. Men idag så kör vi igång, tänkte jag. Och idag är det torsdag den 14. Så ja, vi kan väl börja starta upp vad jag har handlat här då. Lite inpackat eftersom vissa saker var lite sköra. Och eftersom jag lika bra säger det någon gång, I love gold, everything in gold, så jag köpte den här jättefina spegelljusgrejs. Ja, man kan ju stoppa ljus eller annat om man vill här i, men jag kommer ha... Som jag har i en annan sån där, som jag har svarta kanter som jag köpte för ett tag sedan på Dollar Store. Så hade jag så svarta kanter, men den här hittade jag på H&M då, som sagt, i guld. Så jag tänkte, varför inte byta ut den mot den här? Och satte den här i tv-rummet och stoppa små ljus och så snäckor eller vad jag nu vill ha här. Så tar vi nästa grej. Ifall ni vill veta vad grejerna kostade så kommer jag skriva det nedanför i min beskrivning. Så kan ni titta på priserna där. Ska vi se vad mer jag köpte här då. Ett kuddfodral i självklart guld. Jag är liksom en dille på guld, eller vad säger man? Guldberoende. Jag tyckte faktiskt att den här var väldigt fin. En enkel så här. Som ni säkert priset är, ja men spelar roll. 40 kronor kostar den. Kommer jag också skriva ner i beskrivningen nedanför här.
Så den kommer jag sätta på någon kudde i tv-rummet så småningom. Och sen så köpte jag gummisnodd. Många säger att tygsnoddar inte ska slita på håret, men eftersom jag har så himla kort hår nu så är det ju väldigt svårt att göra en tofs i mitt korta hår. Men jag har funderat på om jag faktiskt ska spara ut till långt hår igen. Jag har ju haft långt hår som ni har sett i mina många tidigare videos, långt innan jag klippte mig kort liksom. Ja. Så då tänkte jag, kan man väl ha en sån framöver? Jag är faktiskt, apropå ha långt hår, jag är lite sugen på att göra rött underhår igen den dagen jag kanske har lite längre hår. Men jag får se, eller om jag bara har fortfarande blond, jag får se hur jag gör. Nu tar vi nästa grej då. Paketerat i papper allting för att det är så skört. Mycket skört hittar man ju då. Vad är det här då? Var det glas? Öppen. Helt ihåg. Ja, just det. Ett jättefint dricksglas. I självklart guldkant. Måste ju vara guld. Always. Jag köpte två sådana faktiskt. Eller nej, hur många sådana köpte jag? Var det två? Tre? Jag vet inte. En. Två. Ska vi se. Nej, jag köpte. Jag köpte nog bara två, men ja. Jag gör så här ändå för skojs skull. Så. Den är ju lite dammig såklart, men jag kommer ju självklart diska upp dem. Det är ju det man gör innan man använder dem självklart. Så två stycken glas med guldkant. Vill man kan man väl ha dem som drinkglas eller vanliga vardagliga glas. Så de också. Ställa där. Och sen så köpte jag, ja förutom inte guld såklart, så köpte jag lite nya parfymer. Jag ska visa, jag köpte tre olika, för jag hade nästan slut på mina här. En med, vet inte om ni ser det, pärondoft, tycker jag är väldigt gott. Och sen vanilj. Och sen så är det en med persika, I guess. Peach är väl persika, ja, men det är persikadoft. För jag tycker de här, det är ju lite som, vad ska man säga, som, ja men som såna här små söta flaskor och såna här. Jag tycker de är så himla gulliga. Så därför vill jag ha nya såna. Kan vi ställa dem där så länge. Och så köpte jag, ska vi se, jaha. Det kom, är visst ett tredje glas ändå. Jag trodde jag köpte två glas, men jag köpte visst tre glas med guldkant. Sådär. Ja, kan ju ställa dem efter kanten här så länge. Nej, bort. Så. Och sen, vad fan, hittar jag en till parfym här. Ja. Som heter Berries. Ser ni där? Berries. Jag tror jag haft en sån tidigare, men jag kommer inte ihåg. Men jag... ja, men de är väldigt söta. De har jag försökt leta efter på H&M's hemsida eller app. Men jag har, tror inte jag har hittat dem där. Och det tråkiga nu är faktiskt att H&M har ju stängt igen nu här i stan i Kristinehamn. Den tionde. Tror jag det var? Ja, tionde. I tionde. Så nu finns det inte någon H&M kvar här. Så ska jag handla på H&M fysisk butik eller vad man säger. Så får jag åka till Karlstad i så fall. Eller så får jag helt enkelt beställa via deras app om jag vill ha något. Det är ju ganska enkelt egentligen, men inte när det gäller kläder. Men, vi fortsätter här. Jag köpte också en mascara. Ja, inte typ med guld, bara för att det är guldkork eller vad man säger. Men jag tänkte jag skulle prova någon annan sort som omväxling. För jag har, den här heter ju Volume Million Lashes. Jag kan inte, jag är så trött idag. Volume Million Lashes XS. Tänkte jag. Framöver prova den. Kan vi ställa där bredvid parfymhögen där. Och sen så köpte jag lite lätt smink. Köpte en sån här. Jag har en, den här Fit Me 110 i concealer. Men jag tänkte det kan vara bra att ha som puder också. För jag har den här fast i 220. Jag tänkte det kanske börjar bli lite för mörkt för mig framöver. Men
Därför jag tänkte jag istället för att hålla på med concealer titt sånt där, för jag är lite halvmörk ibland, det var skitsamma. Bra att dölja ibland det så. Och så självklart så köpte jag Bright Night ögonskugga med glimmer, guld och silver och ja, men lite så kan vara kul att ha kanske på nyår eller något sånt. Typ. Eller vid andra simpla tillfällen när man fyller år, som jag fyller på sommaren, då kan det vara kul att vara lite glammig och glamourig eller vad man säger. Och sen såg jag visst här att jag köpte ännu en mascara till. En sån här svart såklart också. Jag hade en sån här förr, men den tog slut och sen så efter ett tag så fanns inte den. Ska se om ni kan se märket här. Ja. 2000 calorie dramatic volume. Står det där. Ja. Jag tycker jag konstigt bara från lite vans. Därför vid ett annat tillfälle så provade jag en annan sort som jag typ har nu. Men den, jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Men ja, den är också rätt bra. Men i alla fall fortsätter vi här. Sist men inte minst så köpte jag en ny sån här. Ja, vattenkanna i guld såklart. Men alltså det roliga är ju att jag har sett en snyggare sån här på H&M, på deras hemsida. Men när jag skulle dit och handla då fanns den inte, bara eftersom de har plockat bort det mesta med tanke på innan den 10:e. Så då fick jag ju ta den som fanns kvar helt enkelt, men den är ändå ganska snygg. Så kan vara kul att ha lite variation, för just nu har jag bara en orange i plast. Så därför tänkte jag, nej men jag kör på en guldkanna den här gången såklart. Så det var nog den sista grejen av allt jag hade köpt. Var ska vi ställa dig då? Där kanske? Och vill ni veta allt som allt vad det gick på, så blev ju den listan lång. Som en önskelista. Allt sammans gick på 1236 kronor. Jag har sparat ungefär 11-1200 någonting. För att jag tänkte att innan H&M stängde igen här i stan så tänkte jag att jag vill handla för ungefär 1000 kronor. Cirka 11-1200 kronor. Så ja, det blev lite extra där, så jag fick väl dra ihop lite andra små pengar från boken eftersom. Så, och sådär. Jag tror jag handlade för löspengar eller om jag handlade på kortet, jag minns inte. Men ja, oavsett så hade jag sparat ihop lite innan så att jag vet att jag kunde handla för den summan i alla fall. Så det var väl allting som jag har handlat. Så nu har ni fått se hur mycket jag, eller hur mycket och lite. Lite i en kasse för 1000 spänn, eller 1200 cirka. Så jag är ganska nöjd med mitt köp. Så nästa gång så kanske jag gör en rustahål i guldgrejer. Who knows? Men ja, jag tänkte faktiskt framöver ha en rusta hål också. Det har jag gjort en sån omröstning för länge sedan som det var en del som ville, en del av er som ville se också. Så ja, som sagt, jag är mycket nöjd med mitt köp på H&M innan de stängde igen. Så gillade ni den här videon så tryck på tumme upp och prenumerera jättegärna på min kanal. Och dela gärna min kanal vidare till allt och alla så att fler får ta del av mina videos och mina hål och allt vad jag nu kommer filma framöver. Så får ni ha det så bra, så hörs vi till nästa gång. Ciao!